ett revanschuget lag och en revanschugen tränare som vill liksom upprätta sig och upp på spåret igen så att säga. Du har skakat om ganska mycket i formationerna. Det har jag också gjort. Jag försöker påverka från min position och ge spelarna nya omgivningar och försöker på så sätt få skjuts i saker och ting. Serie 8 Brynäs och tränaren Niklas Sarnecki var alltså ute efter revansch efter torsdagens stor förlust mot Modo. Men det finns lättare motståndare än tabell 2 Skellefteå som senast slog Frölunda efter förlängning. Men det var ändå hemmalaget Brynäs som inledde bäst. Redan efter 2 minuter trodde många att Gävle-laget hade gjort 1-0. Det var Jakob Silverberg som var framme och trodde att han hade överlistat Skellefteås målvakt Joakim Eriksson. Men efter videogranskning kom domarteamet till slut fram till att det inte var något mål. Men bara en stund senare fick Brynäs ändå utdelning. I powerplay spelade Andreas Takell snyggt fram Sebastian Lauritsen som distinkt satte 1-0 för Gävle-laget. Och bara en minut senare fick Jonas Nordqvist upp ett mål efter bra förarbete av Johan Larsson. Och Nordqvist gjorde inget misstag och 2-0 var ett faktum. Brynäs dominerade den första perioden och fortsatte sen på samma sätt i den andra akten. 8 minuter in på mittenperioden var firman Larsson och Nordqvist återigen framme. Den här gången i omvända roller, det vill säga med Jonas Nordqvist som framspelare och Johan Larsson som avslutare. Fullträffen var dessutom Larssons första elitseriemål. Skellefteå då? Ja, i den andra periodens sista minut fick Jim Eriksson det här läget. Men Brynäs målvakt Niklas Sveberg fortsatte att hålla nollan intakt. Johan Larsson står där nere och hur känns det att göra mål i elitserien? Ah, det är underbart faktiskt. Skönt att ha den första. Fick du pucken? Jag vet inte. Jag tror materialet. Okej, det hoppas jag verkligen. Ska vi se hur det såg ut? Ska vi se hur det såg ut? Ditt mål, ditt första elitserien. Så här såg det ut. En ganska hyfsad passning du får också. Ja, perfekt passning. Norda, så får jag upp den bra i taket. Ja, det var skönt. Den här kvällen tillhörde verkligen Brynäs. 5 minuter in på den tredje perioden kom 4-0. Och återigen var det Jonas Nordqvist som höll sig framme och satte därmed sitt andra mål för kvällen. Men det var inte slut med det. Mannen som fick ett mål bortdömt i den första perioden, det vill säga Brynäs Jakob Silverberg, ville inte lämna isen utan ett mål. Och 4 minuter efter 4-0 dunkade Silverberg in 5-0 för hemmalaget. En rejäl islossning för Brynäs alltså och dessutom en hållen nolla för Niklas Svedberg. Och tack vare segern klättrar Brynäs nu upp till en 7:e plats i tabellen. Medan Skellefteå lär vilja glömma den här bleka insatsen så fort som möjligt.